Välkommen Anders Haglund, kapitalförvaltare, analytiker och tradingcoach. Du besökte ju oss senast i samband med vårt årsmöte 6 december på Barnerska palatset. Du gjorde en aktuell analys av indexet First North. Hur ser läget ut nu? Ja, hejsan Ulf, kul att få med här. Ja, det ser väl ut... just på First North ser det lite jobbigt ut när man tittar i diagram. Här har jag då i hitta kursvinnare diagram på First North All Share här. Och man kan se här uppgången från våren 2020, nu bottnar ur efter pandemin, så hade vi en väldigt stark uppgång. Sen dock tyvärr i år, det här är 2021 när 2021 började, så har det gått sämre. Då har inte det här indexet orkat fortsätta uppåt efter den här kraftiga uppgången. Det var en väldigt kraftig uppgång. Men nu då i år har det istället gått åt sidan och till och med ganska rejält ner här på First North. Och tittar man då, jag brukar titta på diagram rätt mycket, då kan man se den här 200-dagarskurvan här, medelskurvan var ju uppåt förut här och sen så slog vi i den några gånger här, men har den börjat vända nedåt och själva indexet där slog ju fram och tillbaka. Men bröt ner under de tidigare bottnarna här och gick ner, studsade upp igen och testade. Om man kan rita in en sån här motståndslinje här som på de här bottnarna här. Och då slog vi i den väldigt exakt. Och sen har vi gått ner här. Och så har vi också en toppan. Det här kan man sammanbinda med en linje. Så håller man på med diagram så tycker man att det här är en toppformation. En säljsignal fick vi här ur en triangelformation, så ett snyggt återstuds här. Så att det där ser man, kan säga om man inte håller på med diagram i alla fall, så kan man säga att det är lite jobbigt det här. Det är en jobbig trend här. Det man kan ju se det lite grann som reaktion på den väldigt kraftiga uppgången vi hade under 2020. Men det är en nedåtriktad trend där. Och kan man då se det i kontrast till hur börsens small cap index har gått. Nu ska jag ta in den här. Det är alltså First North vi ser nu. Och nu ska jag jämföra den indexutvecklingen med OMX small cap här. Och då har vi den kurvan, den blåa kurvan här. Den var ju mindre stark i början under 2020 här, så var ju, slog ju First North small cap indexet här, men sen har small cap indexet fortsatt gått upp och möttet som här. Och tar man bara utvecklingen i år så ser man att skillnaden blir väldigt slående. Det här, den svarta kurvan här, det är First North, och den blåa kurvan här, det är börsens småbolagsindex. Och man kan också titta då på börsen totalt sett, kan lägga in här, det har varit den röda kurvan, man kan lägga in OMX som många är vana vid, så blir det en grön kurva här, det har varit lite många kurvor här, men man ser tendensen att storbolag och breda indexet och Stockholmsbörsens small cap index har rört sig uppåt här även nu på sista månaden gått sidan, medan First North tyvärr har gått ner här. Och det är ju lite jobbigt. Vi har fått in väldigt mycket nya bolag på First North här. Jag tror att vi har en uppgift att det var 103 bolag här i år. Så kommer inte in. Och många av de här bolagen är väldigt intressanta och spännande. De kanske är då lite mindre, många av dem, och många kanske är liksom tillväxten framför sig, så att de inte kommer vinst nu, men det är antagligen många av de här bolagen antagligen väldigt intressant att investera i. Så att man tittar på det här dock, så kan man se att om man hittar bra bolag på First North, så kanske man måste ha lite tålamod. För det är inte säkert att den här nedgående trenden på First North vänder i brådrasket här. Men å andra sidan så har man, hittar man intressanta bolag här, så är de antagligen ganska billiga. Och de är underanalyserade, för att finns det då kommit in 100 bolag i år, det är svårt att hinna med att uppdatera så här på alla bolagen. Och de större institutionerna, de
kanske inte har tid och möjlighet att dels analysera alla de här bolagen, dels har de, är bolagen ofta för små för institutioner att investera i. Så att man antagligen ganska ensam om, när man hittar bra bolag att investera i dem, så har man kan alltså antagligen hitta väldigt intressanta bolag, lågt värderade med bra framtidsutsikter, och man kan börja bevaka dem och kanske börja köpa lite grann i dem. Men bara man liksom har horisonten lite längre sikt, så tror jag att det blir ganska bra. Jag har ju, vi kan ju ta några exempel här. Jag följer en del av de här förstnortbolagen och har ju mina favoriter där. Men jag kan ju ta fram då ett typexempel där på bolag som gick upp väldigt kraftigt under slutet på förra året. Det är Acelio här som gick upp väldigt kraftigt. Sen har gått ner. Det var ju väldigt upphåsat, den här ISG-företag här som har varit upphåsat. Jag hade PowerCell också som hade en likartad utveckling, väldigt stark uppgång här för ett år sedan, som toppade av i början på 2021, alltså gick ner här, va? Så att det är tyvärr så att man haft en tråkig utveckling. Och PowerCell och Acelio kanske har, jag kan de inte i detalj så bra, men det kanske har sina kvaliteter och väldigt ljus framtid som bolag, och då kommer väl amerikanska aktien vända också, men lite jobbig utveckling har det varit. När jag hittar bolag så tittar jag både fundamentalt och på diagram, och ett bolag som jag tycker är väldigt intressant är Candle Scandinavia här, som tillverkar doftljus som är organiska, ekologiska, med väldigt framgångsrik vd, väldigt framgångsrik ledning, som går jättebra. Men kursen är ju tråkig här, va? Och skulle börsen fortsätta vara trög, så kanske kursen går ner mer. Och då ser väl jag det som är jättebra, intressant, långsiktig investeringsmöjlighet. Andra bolag följer det, Humble Group, som jag tycker är jätteintressant, expanderar jättemycket. Men de har fått en bra resa i början här av den här perioden. Men i år då så går man ut åt sidan, trots att själva utvecklingen i bolaget är helt fantastisk. En annan som jag följer är First Venture, jätteintressant investeringsbolag som också äger aktier i Humble Group. Väldigt lågt värderad, så att substansvärdet är 9-10 kronor. Men aktiekurvan ser jättetråkig ut här, va? Men det är sånt där som jag bevakar, och jag har ju liksom mött företagsledningarna och förstår vad de håller på med, och jag tycker det är jätteintressant på lång sikt. Men som kortsiktig aktieplacering så är det ju jobbigt. Så att det där är mer att se som långsiktiga investeringar för mig. Och kanske bevaka och se om det blir ett dåligt börsklimat, så kan kanske kursen bli ännu billigare. Så att det är väl lite grann det jag ser, att själva de aktier som ingår i First North oftast haft en ganska tråkig utveckling i år, och själva indexet där ser ju inte alls roligt ut trendmässigt här. Det ser ut som att om börsklimatet inte förbättras, så finns det risk att vi går under de tidigare bottnarna, till och med kommer ner mer här. Men å andra sidan ser man det som långsiktig investeringsmöjlighet att hitta sina intressanta aktier här, så kan det är ju kanske bara bra att kursen går ner om man är långsiktig. Det är jobbigt om man är kortsiktig. Så att det gäller att välja strategi där. Det är bra att jobba med både kortsiktiga portföljer och långsiktiga portföljer. Det här fastighetsbolagen och kvalitetsbolag där tror jag är jätteintressanta att ha som långsiktiga innehav, och kanske vara med och kanske finköpa om börsklimatet blir ännu sämre. Tack så mycket. Och, ja, det var det om det. Och jag kan bara lite snabbt, någon som orkar höra mer, om man blir intresserad av det här med teknanalys, så har vi satt samman en kurs, en onlinekurs som finns på teknisk-analys.nu. Det är en annan onlinekurs för de som vill komma igång med teknanalys, behöver inte några förkunskaper. Och försöker vara lite pedagogiska där, förklara vad som ligger bakom teknikanalysformationer och liknande. Och det är varmt välkomna att titta på. Det finns lite gratisfilmer där också. Köper man kursen så är det ungefär 8 timmars material, och det ingår också en coaching-timma med mig. Jag jobbar ju också som trading coach mot
investerare och daytraders, och både de som just har börjat med det här och de som håller på och kanske stött på specifika problem, och då även då proffs som håller på väldigt länge med det här, så att jobba och försöka hjälpa. Men i alla fall, så att är ni nyfikna, teknisk-analys.nu finns det mera material. Tack så jättemycket, Anders. Vi kommer ju bifoga lite information om det här också efter seminariet till alla som anmält sig. Ja. Och där, här finns det vad det ingår också i den här kursen. Och här har vi då, ska jag se, där har vi då mina kontaktuppgifter om ni vill nå mig. Och dessredan var det ju också här då att det är inga rekommendationer jag pratar om här, utan det är mer som ses som inspiration, och det är bara mina personliga reflektioner över börsläget. Så att det är bra att se det som det är och analysera själv och komma fram till egna slutsatser. Tack så jättemycket, Anders, för en bra presentation. Och så ser vi fram emot att kursen vänder uppåt till nästa år. Ja. Ha en trevlig jul och nyår. Eller gå ner mer om man har pengar att köpa. Det finns alltid möjligheter. Absolut. Ha det så jättebra. Ja, ha det så bra. Stort tack för att ni lyssnade. Tack Ulf. Tack alla. Hej.